Tjolupa och varmt välkommen till en ny video här på min YouTube-kanal. Jag får be om ursäkt för ljuset, kan inte bästa, men det är väldigt mörkt här, jag orkar inte tända med lampa. Men, jag tänkte faktiskt säga grattis till de som är namnsdag idag faktiskt. Så vi ska bara se här hur stämningen blir här. Så namnsdag idag, okej. Okay. Idag, se, prata så jag kan. Idag är det söndag den 3 november 2024. Då är vi i vecka 44. En person som heter Hubert. Grattis Hubert på namnsdag. Jag hoppas att du får en fantastiskt trevlig dag. Och känner mig till Hubert så får ni jättegärna skicka iväg en hälsning till den personen då. Han ska nog bli riktigt glad tror jag faktiskt. Just den personen heter det. Andra personen heter Hugo. Känner Hugo. Hoppas allt bra med dig kingen. Och grattis på namnsdag på dig. Och känner mig till Hugo så får ni jättegärna skicka iväg en hälsning till den personen då också faktiskt. Men jag känner mig till Hubert och Hugo får ni jättegärna skicka en hälsning till just de personer som heter just det. Men glöm inte att likea, kommentera, prenumerera så hörs vi syns i nästa video. Tja tja.